Yeah? Why? I don't know. To impress, maybe. I think that's why you can't have a relationship. You're too afraid. What's you afraid of? I don't know. Love, maybe. Real love. Well, sometimes a short relationship is good too. I mean, if you spend 25 years with someone, it's impossible to keep the passion. You end up being like two persons with nothing in common, just living together, pretending you're a family. I don't know what love means anymore. Are you okay? I know how I feel about you. Let's make a promise. Okay. What's the promise? Never to lie. Sorry, it's me. Oh, it's my favorite. How did you know? I looked in your eyes and I knew right away. Light. She wants light. You're amazing. Linnea, listen. I want to ask you something. What do you think about... You know. What? I don't know. Tehran? Nothing yet. What? What about Iranian men? Mustafa? Hey, bro, Mustafa! Some guys were after me. What? Guys? What guys? Guys, fucked up crazy guys. Don't hurt me. Hey, wait! What are you doing? Shit, take it easy. Just in case. Shit, vad skönt det var då. Gör det enda som får gas i magen, eller? Are you a drug dealer or something?
Why did you ask me about that all? Forget about it. Alima, can I talk to you? Nightport. You don't want to do me over. Men snälla, det här är väl ingenting för Rick Svenneblad som du, eller? Eller vill kanske jag ska ta sagt med och tjej? Jag säger ingenting, fattar du det? Vad håller du på med? Antona. Du, tjejen! Säger ingenting, fattar du det? Säger ingenting! Jag vet, Jo, jag bara skojar, fattar du inte? Hey, what's wrong? It will be several weeks before I can come to you. I'm going to miss you so much. Jag behöver inte åka. Jag bor här. Va? Ja. Jag heter Mustafa. Vad fan? Är du svensk eller? Jag går från Lerum. Vad går du där? Du får stå igen. Ni är ute. Du är för fan inte jävla... Du kan inte pera av jävla idiot. Förlåt. Vad sa du till hette? Mustafa. Vadå? Du kan inte ens prata italienska. Alltså, jag vet att jag var en jävla idiot som kom med. Jag tänkte att vi kanske ska träffa. Igen. Dra åt helvete. Vad jag gör? Är det för att jag är iranier? Nej, det kan du inte. Du är inte en sån kille bara. Så är det. Ha det bra. Hej då. Vad var sån? Om skit i henne bara. Nej, vadå sån kille? Jag är ledsen, men du är inte en sån kille. Va? Kom och sätt dig.
ska jag berätta om vad kvinnor vill ha. Kom. Nummer ett. Säg att du är ingenjör. Du har monterat några kolvar på SKF. Love him. Love him not. Love him. Love him not. Love him.